vi slår på lite medan vi kan flyga. Det är många som tvekar på det här. Säger att det var bluff. Mm. Kan du säga namnet på den jag såg på YouTube som hade testat lite och hade åsikter? Det var riktigt häftigt om du kunde det. Jag sa negativ till att ni kunde prata med Ghost Radio. Eller tror du inte? Tälten. Ja, det var ju goda huskatter. Vi kläfter det för honom. Mm. Fattar. Det är någonting vettigt nu. Dofter. Dofter? Ja, det är dofter här inne. Kom och gå. Ni såg i fönstret, tyckte det ser ut ett här. Ja. Men det är inte så konstigt med tanke på hur mycket det regnat och blött det här. Och inte jag. Det är någon som är ute och går i köket. Mm. Är det du som går i köket? Assistera. Nej, det var ingen som var där som assisterade. Hur vet du det? Ja, det är om det är någon annan som assisterar entiteten, men inte oassistent. Men där ligger botten sitt. Jag ligger ett dött djur där. Lyfta sig. Säg lyfta sig. Jag ska inte lyfta den. Eller gifta sig. Jag ska inte peta på den överhuvudtaget. Tack för att du kom i alla fall. Jag tror det. Oh. Nu får ni röra på sakerna här så det händer lite. Oh, ja, tack. Fortsätt med de andra också. Jag hörde ett par gumpar med innan. Så vi får se om jag har det på bandet. Vill de komma till Ghost Radio och säga någonting? Medan vi värmer oss med vem kaffe. Mm. Kommer det någon? Hej! Hej.
Vad heter du? En kvinna, va? Cyklarna. Cyklarna. Ja, det har vi hört förut. Har du inget nytt att komma med? Det verkar vara random ljud bara. Precis som SP7-an kan gasa. Men SP7-an kan ju ibland, vad heter det, spela upp radio. Så kan ju Ghostradion bara få fram något random ljud. Mm, jag ska börja gå ut och äta. Nu är det ju batteribyte snart på mina. Två stora. Där det kommer en till sen, ja. Kommer en fullspektrum till sen. Men den har vi redan bytt batterier på nu. Så har du kostning? Törstig. Törstig? Ja, jag är törstig. Jag dricker kaffe. Va? Törstig. Plötslig. P-L-E. Plötslig? Ja. Ja. Jag vet inte ens vad du säger. Nästan månad. Jaha. Ska vi ut igen nästa månad? Tycker du det? Var ska vi åka då? Någonstans? Har du något bra förslag? Ska vi åka till Backastugan eller ska vi till Riskastet? Vad tycker du? Jag vill gärna ha ett svar på det. Så kan du ju vara med där också. Var ska vi åka, tycker du? Eller? Eller ett gravfält, ja. Ja, gott. Tack för att du kom. Är det någon mer som vill komma till oss och säga något genom Ghost Radio? Annars stänger vi av den. Och som sagt, byter batterier då på de andra. Är det dags för Ouija sen? Ska jag gå och runda först? Ja, är det inte kallt att gå och runda? Nej. Hon ska gå på dass, ja precis. På ren svenska behöver hon gå på dass. Det tänkte vi för, det var ett klockrent svar. Det är lustigt, så får vi prata skit och kommer det en massa konstiga svar. Som faktiskt stämmer. Har du något mer att berätta om hon ska göra? Ja, varför inte? Varför ska hon inte gå på dass? Det ligger en ficklampa på den där. Tandlampa. På golvet där, ja. Ligger lampan. Ut ur taget. Så. Lycka till då. Den är på lampan.
ovan, inte på den, på lampan. Får vi se vad vi får mer idag sen. Vill du vara med när vi kör Ouija? Hur var det att ge dig på pyramiden? Vad kul, är du i köket nu? Månad. Och nästa månad har du sagt nu två. Något annat du vill berätta? Har du något förslag på hur vi ska åka nästa gång? Ja, byta plats en gång. Och byta batterier med snart, ja. Precis. Hur mycket är kvar? Och byta. Den här ser jag knappt på. Han bara blinkar gult så han slocknar med när som helst. Och sen har vi här. Det blir en pinne kvar, va? Han är i princip tom här. Kan du säga vad det är som behövs bytas? Något mer att berätta innan jag stänger? Du. Ja. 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 Berätta nu. Var vi ska åka nästa gång. Det är gott. Ja. Tackar vi så mycket. Stänger av den där. Eller ska du vara på medan jag byter batterier kanske? Den kan man få. Ja. Vi ser vad vi ska nästa gång. Om det är någon annan som har något förslag. Men då ska vi locka innan nästa månad. Ja, det hoppas jag. Vi åker väl om ett par veckor igen, va? Nej, gör inte. Nästa vecka kanske. Var det inte nästa vecka att spela poker? Nej. Var det om två veckor? Ja. Ja, nästa vecka. Ja, just det. Då hade vi ju barnledigt nästa. Ja. Då kan vi åka. Är det någon som vill komma och prata med oss? Och det är jättekul. Mm. Vi pratar med oss på Ghost Radio. Nu gör det någon här. Okej. Yo. Yeah.
Ja, var du hjälpsam, det är bra. Säg vad vi ska ta vägen. Sen kan det hjälpa oss så bra att få ha singel. Ja, och medhjälpare är singel. Kan du berätta vad vår medhjälpare heter? Han kanske singel som fattar. Ja, flitigast. Ja, han gick iväg och skulle jobba lite. Ja, han jobbar hårdare än vad vi gör. Ja, det tror jag. De jobbar. Ja. Nej. Nej. Det är någon som går i köket igen och ingen är där. Var det du som var i köket? Tet. Skulle du dricka te? Han har gått. Men jag ska göra te. Om du nu är kvar här så kan du jobba. Men vi har en som är i köket. Ja. Nu. Och håller på med kameran. Ja. Har du byggt batteri? Nej. Det har inte tagit slut här. Det bara blinkar och håller längre. Mycket längre. Ja, ja. Låt det köra ut. Och PM-en är utdrag här ute. PM. Och paraminen där borta. Det var nog medhjälpan tror jag. Ja. Vi får väl just batteriet lite här då. Nu skulle vi vänta till det tar slut här. Ja, och den är ju plötsligt slut. Är ni rädda för oss?
nivå. Skulle ni vilja utslå på alla maskiner på en gång och så lovar jag att vi tar ett OK och går sen? Ja.